Alla kussar i stan säger x, x. Hela dagen varje dag säger x, x. Och bara, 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 bara. Bebis. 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 Ja, det gör jag. Jag gick en gång på stan. Och så upptäckte jag pappret var slut. Åh, herregud, vad skulle jag nu? Ja, det var så här. Jag gick i alla fall en liten runda i staden och fick reda på att nej, herregud, vad skulle jag göra?